Detta är Scania Vabis LA82, en ny terrängdragbil konstruerad och utprovad av Scania Vabis i Södertälje. Svenska försvaret, som är huvudbeställare, ställde redan från början mycket stora krav på vagnens egenskaper. Den skulle vara OM, lätt körd och ha mycket stor terrängframkomlighet, även med last och tungt släp. Den skulle också ha en standardlastbils goda egenskaper under landsvägskörning. En av prototypvagnarna går här igenom ett av de otaliga praktiska körproven på Scania Vabis egen terrängbana. Parallellt med de proven har arméns experter kört tusentals mil i svår svensk terräng. På så sätt har konstruktionsarbete och praktisk erfarenhet kunnat gå hand i hand fram mot den slutliga terrängbilen. De lyckade resultaten från de hårda praktiska körproven resulterade i en stor beställning från armén. LA82 serietillverkas på löpande band vid Scania Vabis verkstäder i Södertälje. Varje vagn besiktigas före leveransen av militär expertis och företagets egna tekniker. Sedan körs vagnarna direkt ut till de olika förbanden. LA82 är en förhållandevis snabb landsvägsvagn. Maxhastigheten är 70 km i timmen. Den synkroniserade växellådan är mycket lättväxlad. I ett ögonblicksverk att växla ner från landsvägsfart till terrängväxlar. När terrängen blir svårframkomlig kopplar föraren in framhjulsdriften och differentialspärrarna. Vagnens hjul tvingas då att driva med samma hastighet oavsett underlagets varierande beskaffenhet. Det ger maximal framkomlighet. Föraren har 10 växlar att välja på. De är fördelade på en 5-växlad huvudväxellåda och en 2-växlad fördelningslåda. Men det finns tillfällen då väglaget är helt oframkomligt. Där hjälper varken sexhjulsdrift eller differentialspärrar. LA82 är därför utrustad med en speciell vinsch som redan med enkel vajer ger 10 tons dragkraft. Med hjälp av den kan vagnen bokstavligen talat lyfta sig själv i vår. Vid vinschning i uppförslut kan föraren när som helst avbryta vinschningen och bromsa trumman så att vagnen inte rullar utför. Det är en av de många speciella finesserna. Att köra i terräng är vanligen ett påfrestande arbete, men inte för föraren i LA82. Styrningen är hydraulisk med direktdriven hydraulpump. Det gör den inte bara fingerlätt utan också stöt- och skakningsfri. Bromsarna är direktverkande tryckluftbromsar.
en lätt fotrörelse och vagnen bromsar snabbt och effektivt. Motorn är en direktinsprutad dieselmotor på 220 hästar som utvecklar stor dragkraft och har en enastående segdragningsförmåga. Avsittning! Länk vapen och hjälp! Terrängbilen LA-82 är ett gott exempel på hur Scania Vabis löser avancerade transportproblem. Scania Vabis LA-82 uppfyller högt ställda fordringar på effektivitet, kapacitet och driftsäkerhet.